Ja, vi är många här idag på dagens erfarenhetsutbyte. Vi är deltagare från många olika delar i Sverige. Vi har flera kommuner, våra kollegor som vi hälsar välkomna, men vi har också flera tjänsteleverantörer som självklart också är välkomna hit idag. Och tillsammans här ska vi ju diskutera Skolfederationen och hur vi arbetar med det ute i kommunen och tillsammans med våra leverantörer. Programmet för dagen ser ut som följer. Ni har ju det också på era kort framför er. Det som är viktigt är ju det att vi webbsänder hela dagen, så därför är det viktigt att vi håller tiderna så att vi försöker komma och sitta på plats när väl tiden är satt, så att det fungerar. Är det jag? Ja, men vad trevligt, du var så snabb. Ja. Jag blev så överraskad. Jo, jag sa ju att vi var Capital och Fika och vi är väldigt stolta över det här i Alingsås. Och därför så kommer alla som medverkar här idag här uppe på scenen att ha den här boken som är Bageristaden, Alingsås bageri 4 seklar. Vi kommer alltså inte dela ut den mellan varje utan de kommer få den av oss sen. Och vi är glada över att det är jättemånga som är här och medverkar idag här även uppe från scenen. Och vi vill börja med att hälsa vårt kommunalråd Joakim Järebring. Välkommen upp. Tack. Oj, nu får ni justera. Hallå, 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 hallå. 1, 2, 1, 2. Nu hörs det bra, va? Får försöka hålla nere ljudvolymen något. Här brukar jag befinna mig åtminstone en gång i månaden, för det här är också vår fullmäktige sal. Och då är jag van att stå i en talarstol som brukar vara det. Så det känns lite ovant att inte stå i talarstolen. Jag ska ju lite sådär pliktskyldigt först hälsa välkommet till Alingsås. Och så tänkte jag just nämna det här med Lights in Alingsås och våran fikakultur. Som vi har i hela Sverige men som vi är särskilt stolta över i Alingsås då med The Capital of Fika. Men det har vi ju redan fått höra så då behöver inte jag fokusera så mycket på det. Det är väldigt roligt att få vara här och se att det är så många här och att det finns ett sånt stort intresse. Vi står ju inför ett paradigmskifte, en brytningstid när det gäller just utvecklingen av digitaliseringen och de effekter som de digitala verktygen för med sig. Jag skulle nog säga att det här är en lika stor förändring som elektrifieringen eller elektroniseringen eller för den delen industrialiseringen. Sånt där ser man ju först i efterhand, men jag skulle vilja våga mig på att titta i spåkulan och påstå att det här är nästa stora paradigm. Under industrialiseringens tid så formades ju samhället på en mängd olika sätt. Man separerade arbetsplatser ifrån bostäder, vi fick fasta arbeten på ett helt annat sätt. Man hade en anställning som man hade under väldigt lång tid. Den här utvecklingen har vi ju redan kunnat skönja en hel del. Andelen människor som stannar på en och samma arbetsplats idag är ju försvinnande liten. Utan man kanske har en anställningstid på säg mellan 5 och 7 år. Och jag tror den här utvecklingen med digitaliseringen som den drivande motorn kommer att påverka och förändra samhället i samma stora utsträckning som industrialiseringen till exempel gjorde. Så digitalisering är någonting som ligger mig varmt om hjärtat. Jag har också förmånen att sitta i Sveriges kommuner och landstings beredning i digitaliseringsfrågor. Så där får jag vara med och på ett övergripande sätt styra den offentliga utvecklingen, åtminstone på kommun- och landstingssidan när det gäller digitaliseringsfrågorna. Men det är också den plattform som SKL har gentemot regeringen och de samarbeten som sker mellan SKL och regeringen. Så det är väldigt roligt. Och ska vi se vad jag hade tänkt att säga mer. Vi är ju rätt unika på många sätt i Sverige och det gillar vi att framhålla. Och just när det gäller IT-mognad så är vi ju i den absoluta toppen i världen. Det är få länder som kan konkurrera med oss när det gäller just vana att använda digitala hjälpmedel på olika sätt. Men vi har ett stort arbete framför oss och framförallt när det gäller offentlig sektor.
att använda de digitala hjälpmedlen och de möjligheter som digitaliseringen för med sig. Tittar vi på den privata sektorn så har man kommit faktiskt mycket längre. Det är ju ingen idag som ens reflekterar över bankärenden på sin smartphone. Inloggning via mobilt bank-ID, använder touch-ID på sin iPhone för att liksom identifiera sig. Och samma möjligheter måste vi också se till att vi sparar i offentlig sektor. Människor förväntar sig det idag. Framförallt den yngre generationen, men allt fler börjar hela tiden känna att det är något som skaver när man inte kan göra sina olika ärenden gentemot kommunen eller gentemot landstinget eller gentemot en statlig myndighet digitalt. Och därför är det här arbetet som vi eller som ni är här för att ta del av idag så oerhört viktigt, men ändå bara en liten bit i det stora arbetet som vi står inför. Det som jag tycker är viktigt att poängtera, det är ju att den här tjänsten nu, Arena för lärande, som har fokus på användarvänlighet, oavsett om man är pedagog, om man är elev eller om man är vårdnadshavare. En inloggning och så får man tillgång till alla tjänster. Det är jättebra verktyg, men det viktiga tycker jag också att notera, det är att vi använder en öppen standard. Därför att det möjliggör ju för ett ökat samarbete och det erbjuder också större möjligheter och flexibilitet att jobba vidare på, koppla på nya funktioner eller ändra saker och ting på ett väldigt enkelt sätt. Ett agilt förhållningssätt, det tror jag är nyckeln för digitaliseringsarbetet. Mm. Någonting som vi diskuterar också i digitaliseringsberedningen, det är ju just svårigheten för varje enskild kommun att både ha kompetens och resurser för att driva digitaliseringsarbetet och hur viktigt det är att vi skapar plattformar för samarbete och samverkan kring de här frågorna. Och här är ju också öppen standard en oerhört viktig komponent. Sen sker det också ett arbete inom ramen för SKL där vi försöker att skapa en struktur just på SKL för att utveckla en hel del grundläggande infrastruktur när det gäller digitala plattformar. Och där finns ju också självklart medvetenheten kring öppna standarder. Så det är bra, men det kommer att ta några år innan det finns på plats och att vi kan nyttja det på ett bra sätt. Ja. Ja, jag har inte så mycket mer att säga egentligen. Alingsås kommun, vi försöker att vara en hållbar kommun. Det tror jag nästan i och för sig varje kommun har inskrivet i någon vision eller i någon flerårsstrategi. Men jag tror att hållbarheten är oerhört viktig. Jag är socialdemokrat, det sa jag inte innan, men jag tycker också att det sammanfattar min bild av vad socialdemokrati är. Att skapa ett samhälle som erbjuder ett gott liv för alla. Och då måste vi utveckla samhället på ett hållbart sätt. Och jag skulle vilja påstå att det finns ju inget mer hållbart än öppen källkod och erfarenhetsutbyte. Det är ett väldigt resurseffektivt återbruk av kunskap. Så jag vill avsluta här. Jag tror jag håller tiden och önskar er en mycket trevlig dag och bra diskussioner och bra erfarenhetsutbyte. Tack för att ni lyssnade. Stort tack Joakim för att du hade möjlighet att komma hit och hälsa på oss en stund. Nu ska vi fortsätta dagen och vi ligger faktiskt lite före och det är ju alltid bra att ha lite tid på oss. Och därför så hälsar jag välkommen skolfederationsrepresentanter Agneta Wifstrand och Robert Sundin. Tack för det. Roligt att få vara här. Jag heter alltså Agneta Wifstrand och jobbar på IIS, Internetstiftelsen i Sverige. Och det är vi som är federationsoperatör för skolfederation. Min kollega Robert och jag kommer att berätta om nuläge och framtid för skolfederation under en stund här. Men vill också självklart passa på att tacka Alingsås kommun så mycket för att man arrangerar det här erfarenhetsutbytet.
framförallt då Susanne och Malin som är initiativtagare och har jobbat jättemycket med det här, så att jättekul. Och en mycket spännande dag har vi framför oss, så ser vi mycket fram emot. Senast vi hade ett erfarenhetsutbyte så var vi i Boden. Det var i oktober förra året. Och innan så var vi i Helsingborg för ungefär ett år sedan. Och nu Alingsås, så att det är en väldigt bra spridning över landet med erfarenhetsutbytena. Vi brukar titta på medlemsutvecklingen och så ska vi självklart göra även idag. Se om den funkar. Ja, så. Och förra året, 2015, var ett jättebra medlemsår för Skolfederation. Då dubblerades antalet medlemmar i federationen till drygt 140 stycken. Och just idag har vi 157 medlemmar. Och de här 157 medlemmarna består av 111 användarorganisationer, varav 81 stycken är kommunala skolhuvudmän. Och ni ser spridningen på kartan här. Och vi har 46 stycken e-tjänsteleverantörer och det tillkommer fler tjänsteleverantörer hela tiden. Och också de befintliga tjänsteleverantörerna kommer in med nya tjänster som blir klara för federationen. Så att det är roligt, det rör på sig. En liten blick på vad som har hänt senaste tiden i federationen. Under hösten startade vi en kurs i Skolfederation, en endagsutbildning som riktar sig både till IT-sidan och verksamhetssidan. Den har fått ett väldigt bra mottagande, så vi fortsätter att schemalägga den här kursen regelbundet i Stockholm. Och vi kan också köra den ute i landet vid behov, så att då får ni säga till om det behövs helt enkelt. Och den här kursen är kostnadsfri för medlemmar. Vid årsskiftet så utökade medlemsbegreppet för skolhuvudman. Det som tidigare var begränsat till skolhuvudman är nu användarorganisation. Och i det ryms också nu utbildningsanordnare som då anordnar utbildningar som är berättigade till studiestöd. Så det innebär att både vuxenutbildning och yrkesutbildning kan nu ingå i federationen. IIS arrangerar årligen något som heter internetdagarna i november. Där har ni säkert varit flera av er i Stockholm. Nu i höstas i november så var Skolfederation representerat där. Och vi har också under de två senaste åren haft ett spår under internetdagarna som kallas för Svenskt Federationsforum. Och det börjar hända saker i Svenskt Federationsforum. Det har verkligen blivit ett forum där de svenska federationerna kan diskutera och samarbeta. Och det är alltså SVAMID, det är Svensk E-legitimation, Skolfederation och SAMBI. Och det kan ju också självklart fler federationer tillkomma. Så Sunet har tagit stafettpinnen lite grann där och arrangerar ett möte den 18 april här. Så det blir fart på det området. Om vi blickar framåt så har vi ju regelbundet under flera år nu haft Skolfederationsdagen i september varje år. Det kommer se lite grann annorlunda ut i höst. För då kommer Skolfederationsdagen att finnas tillsammans med internetdagen. Alltså en dag, antingen den 21 eller 22 november, kommer Skolfederationsdagen finnas. Och det innebär att vi kan göra ett större event av det också. Samarbeta med andra skolspår. Så det blir ett större sammanhang för Skolfederationsdagen. Då skulle jag vilja lämna över till Robert för framtid och utveckling. Tack Agneta. Det är jättekul att se hur Skolfederation har utvecklats under den här tiden, särskilt de här siffrorna vi ser 2015. Och det där var ju medlemsutvecklingen. De där graferna inte riktigt visar är ju hur långt har man kommit då? Hur många har kommit igång? Hur många kör verkligen? Och det vi ser är att
rätt många är igång om man kör på riktigt. Och roliga saker och samtidigt lite jobbiga saker. Man ringer till oss och säger, men det här då? Varför har ni inte löst den här frågan? Och den här? Och varför har ni inte tagit fram en standard för den? Så att det liksom öser på med nya problem. Därför att skolfederation rör sig en liten komponent i ett stort pussel som behöver lösas för att få fart på digitaliseringen och ytterst få igång användandet och nyttjandet av digitala läromedel och andra digitala resurser. Och så verkar det saknas lite plattform för att ventilera de där frågorna. Så många sådana här frågor ramlar in då i federationen och man efterfrågar, lös även de här. Så jag tänkte vi ska titta lite på vad ser vi framför oss? Vad är det som kommer? Och dels har vi några sådana här förbättrings- och utvecklingspunkter. De hör kanske inte till de här delarna som jag nämnde nu. Vi kommer se till att den här infrastrukturen vi ansluter till, den kommer vi höja säkerheten till. Vi kommer förbättra tillgängligheten. Det är inte särskilt låg tillgänglighet eller dålig säkerhet i den idag. Men vi blir fler, då bygger vi på de här plattformarna. Och Zambi, hur många här inne känner till Zambi? Det var ganska många. Det är motsvarande federation för vård- och omsorgssektorn då. Och där är kraven på säkerhet, tillit, tillgänglighet avsevärt högre kan man säga. Och bygger på samma plattform i botten. Vi kommer se till att lansera ett självbetjäningsgränssnitt för metadata. Jag har pratat om det förr. Det här är någonting som bara de som håller på att administrera metadata tycker verkar vara en rolig grej. Alla andra undrar vad jag pratar om. Och är också en testmiljö där man kan hålla på och labba. Man behöver inte vara medlem ens för att ansluta till den här. Och så kan man labba och testa lite och sådär. Och där finns lite uppdateringar som behöver göras. Men det här är de här klassiska förbättringarna. Sånt här är man alltid. Man måste jobba på med det där. Det riktigt roliga, det är de här mera. Sånt som ni ringer och säger att hjälp oss med det här. Varför kommer vi inte igång med det här? Och varför har ni inte redan en lösning på det här problemet? Och några av de här utvecklingsområdena har varit med oss ganska länge. Så att vi får se hur många ni känner igen. En sak vi kommer prata om är, eller som vi har börjat prata mycket om nu, det är interfederation. Nu vill jag handuppräckning igen. Hur många vet vad interfederation är? Det var inte jättemånga, men några. Interfederation handlar om att vi tar vår federation och så skakar vi hand med en annan federation någonstans och så kopplar man ihop de här federationerna. Och då kommer man åt, från båda federationerna kommer man åt resurser i varandras federationer. Det finns inte federationer som är så pass stora så att de jobbar på internationell nivå och har kopplat ihop sådana utbildningsfederationer runt om i hela världen. Jag har ju känt till det här hela vägen från början. Svamed har vi alltid vetat att de är väldigt närliggande, det är universitet och högskolevärlden. Vi har lite resurser som vi borde dela. Och nu börjar det bli mer aktuellt eftersom Stockholms universitet har anslutit till skolfederation. Och där ser man att folk som är på, elever som är på väg från gymnasie upp i universitetsnivå, att de kan behöva komma åt de här universitetsresurserna medan de fortfarande är gymnasieelever. Och då verkar det ju rimligt att man gör det med sin skolfederationsinloggning. Så just nu har Stockholms universitet löst det här genom att ansluta till skolfederation. Men om Stockholms universitet behöver göra det så kommer andra universitet behöva göra det. Och då verkar det mycket smartare att vi kopplar ihop de här federationerna eftersom de redan finns i en federation. Så därför har det aktualiserats lite mer. Och dessutom så finns det andra drivkrafter bakom det här. I höstas någon gång tror jag det var så besökte Google oss. Och då kom de från Irland och så sa de ungefär så här. Hej skolfederation, hur kan vi göra för att anpassa vår produkt till federationen? Och då svarade vi så här att vad trevligt att ni kom och frågade den frågan, men det tycker vi inte att ni ska göra. Och det kan ju låta konstigt, men saken är den att Google for Education, som är den produkt vi pratar mest om där, nu har jag pratat om en, det finns mängder med läromedel här. Men det finns några som är såna här internationella, de är stora. Vi har Office 365, en annan sån här produkt. De skiljer sig lite grann från många andra produkter, nämligen att om jag som skolhuvudman har köpt en sån här så är det jag som äger och administrerar den. Det är som om det vore mitt verktyg, min produkt. Så att det är otroligt lätt att ansluta en sån här produkt till och få en upplevelse som är likadan som skolfederation. Min kollega Stefan, han skrev en instruktion för hur man gör just med GAFE och den borde haft rubriken GAFE på 45 sekunder. Det är ungefär så lång tid det tar att addera till det här. Jag tror att alla som jobbar med IDP och sånt här, de vet hur lätt det där är. Så vi tyckte inte det var ett stort problem, utan vi tog den här internationella spelaren som skulle kunna varit, i det här fallet var det Google, men kunde varit någon annan. Och så
tog jag dem i handen och ledde ner dem till Edugain och Cheyont, som är organisationen som driver Edugain, som är just den här internationella interfederationen som kopplar ihop alla skolor runt om i världen. För det är där, tycker vi, standardiseringen ska drivas. Vi ska inte hitta på, vi ska inte be alla de här stora aktörerna anpassa sig till skolfederation. Man ska anpassa sig till standardisering på internationell nivå. Vi ska jobba med öppna standarder, hör vi diskuteras här. Och då kommer helt plötsligt en stor produktflora från hela den här stora spelaren. Och han ser att det finns en helt annan marknad att jobba i. Och ansluter man någonstans i den här interfederationen så kan vi sedan dra nytta av det och jacka in. Så att en tjänsteaktör kan jacka in i ett land. Är man internationell så gör man vanligtvis det i ett engelskspråkigt land. Och sen så kan man spegla ut det till alla federationer i hela världen som då är anslutna till den här interfederationen. Så interfederation kan bli jättekul, men det är mycket, det är rent tekniskt enkelt med mycket formaliga processer man måste tänka på, vad det heter och hur fungerar affärsmodeller och sånt här. Så att, det finns lite att jobba med, men det där kan bli spännande. I dagsläget har vi inte sett att det är en fråga som är liksom, måste tas jättefort i federationen, men det är på gång. Nästa punkt som jag tror väldigt nytt är tjänstekategorier. Det handlar om att alla de här tjänsterna vi har i federationen blir klassade enligt en kategori. Och så kopplar vi en mängd attribut till den kategorin. Och så är attributfrågan klar och då vet vi vilka personuppgifter som förs över. Och då får vi en avsevärt mycket mer förenklad hantering av pulfrågan för den som administrerar det. Och även på tekniksidan hur man sedan löser det här kommunikationen mellan de här IDP:erna och SP:erna som vi brukar prata om rent tekniskt. Små tjänsteleverantörer har också varit uppe på agendan länge. Man tycker att det är lite komplext att bygga de här SAML-förmågorna som man behöver, rent tekniska. Få upp den här plattformen. Man kanske har gjort en ganska liten och enkel tjänst, något verktyg som inte kräver jättemycket teknisk administration. Och då blir det här, som vi kan tycka ofta är ganska enkelt, att sätta upp den här SAML-förmågan kan bli ganska komplext för en sån här leverantör. Så det har vi tittat på länge och vi kommer titta mer på det här. Inloggning för appar. Någon som tror att används appar i skolan här? Det händer. Det är inte omöjligt att använda skolfederationsinfrastruktur och standard och tillämpa den och lösa det här med inloggning för appar. Men det är inte helt okomplicerat. Och det är avsevärt lättare för den tjänsteleverantör som redan har en webbapplikation och också har en app. Och så kan man göra lite kopplingar på baksidan och sådär. Ämnet har varit med oss en stund. Det har varit lite oklart, båda de här frågorna, små tjänsteleverantörer och inloggning för appar, så har det varit lite oklart för oss exakt vad är problematiken, vad är det för exakt vi måste lösa. Och det tråkiga är att det finns inte riktigt färdiga internationella standarder för det här. Och vi vill ogärna rulla in standarder som inte är gångbara för lång framtid, för då har vi byggt mer problem. Livscykelhantering av användare har också varit uppe, just det här att man använder det som börjar, slutar. Det kanske är så att man vill populera en tjänst med användare redan innan terminen har startat. Då har de aldrig loggat in. Men pedagogen vill kunna schemalägga sina elever. Så måste man ha något sätt att hantera det där. Finns lite lösningar på det idag, men inte riktigt bra standardiserade. Finns nya standarder som är på gång som verkar lovande, men de inte riktigt klara. Så att vår referensgrupp gav oss direktivet här ungefär att håll grytan bubblande i den frågan. Vi vet inte exakt vilken väg vi ska ta. Vi ska inte släppa den utan vi ska se liksom åt vilket håll går den här standardiseringen. Och hur många här inne som har varit med på något annat sånt här har hört någon av de här frågorna förut eller sett det på någon? Nästan ingen som räckte upp handen, men ja. Arbra och några trotjänare. Så här. Ja, för rätt många av de här har vi diskuterat förut. Och vad är det som tar sån tid då? Sitter vi och rullar tummarna? Ja, det kanske vi gör, men det handlar väldigt mycket om det här. Jag pratar om standarder. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt ordet standard just nu. Och öppen standard och internationellt och se till att göra saker som funkar för flera så att vi kan börja koppla ihop, så vi kan börja interfederera och så vidare. Skolfederation är inte en produkt. Det finns ingen liksom, portal ni möter av skolfederation. Vi är inte en katalog där vi sparar användarregister. Utan
Det handlar ju om samverkan. Och så enas vi om standarder för attribut, tekniska standarder och andra saker. Allt det här går att använda oavsett om man är med i federationen eller inte. Och sen finns det den här gemensamma infrastrukturen man ansluter för att underlätta också åtkomsten till alla de här. Men i grund och botten är det just den här samverkansdelen. Och när vi sätter en standard här, så hela skolfederationen är ju kommer från SIS, alltså Svenska standardiseringsinstitutet, det är där det börjar. Det är där man fortfarande jobbar med attributfrågorna som sen IS tar över och förvaltar och hanterar. Men det som IS liksom grundläggande roll, det är att driva den här gemensamma infrastrukturen. Men sen har vi också börjat röra oss i alla de här sektorerna. Vi deltar i till exempel det som Alingsås gör här nu och arrangerar här erfarenhetsutbytet. Och det är just i den här samverkansrutan. Och när man börjar standardisera, då måste man tänka till lite grann, för att om man tänker sig skolan, skolsektorn så här, och så tänker vi oss att vi har olika lager av standarder. Jag tänker att här nere så har vi såna saker som sladdar och kontakter och så här. Hur många av er sitter och funderar vilka kontakter signalen passerar när ni surfar på internet? Alltså man grubblar inte på de där frågorna. Och jag lovar att det spelar ingen roll om ni är på Google eller Yahoo eller Facebook. Det är ungefär samma sladdar och kontakter. Och det spelar ingen roll om ni är här i Alingsås eller uppe i Stockholm eller i Norrland någonstans. Så att tänk oss att vi rör oss här från någonstans från infrastruktur upp till applikationer här. Så är det jättemycket som är gemensamt för nästan vad vi än håller på med här. Och här uppe i applikationen, då börjar det bli unikt. För bygger jag en applikation så vill jag skapa ett unikt värde. Men när jag snickrar min applikation så vill inte jag bry mig om vilka sladdar och standarder och vilka protokoll jag ska snälla. Jag vill ju fokusera på att bygga min unika produkt och göra det så bra som möjligt. Och nu kan vi börja etablera standarder för svensk skolsektor, men då verkar det rimligt att vi börjar titta på andra nationella sektorer om vi gör något för skolan. Därför att som kommun till exempel så kommer man behöva ansluta till många andra sektorer. Det verkar ju dumt om jag inte kan använda den infrastrukturen och de förmågor vi bygger upp här för behörighet och autentisering till andra sektorer. Till exempel Sambi som då är den andra federationen för vård- och omsorgssektorn. Eller för svensk e-legitimation och svensk e-legitimation som för den delen hänger ihop med ett europeiskt ramverk för samma fråga. Vi har skolan internationellt, jag nämnde Svamid. Svamid är anslutna till den här Edugain som är en internationell interfederation. Och så finns det mer generella applikationer och sånt här. Och vad vi hela tiden vill se till är att allt som rör sig i de lägre lagren, det är liksom generellt och befinner sig i alla de här sektorerna. Och ju högre upp vi rör oss, ja, desto mer specifika blir vi. Det är därför det finns olika federationer. Det är därför det inte bara är den världsfederationen skulle vi annars kunna bygga. Men den tror jag att det tar en stund innan vi ser. Och det här är svaret på frågan, varför tar det sån tid? För att vi kan inte hitta på standarderna själva. Vi måste rulla ut standarderna när de är mogna. När de finns, när de sitter internationellt. Vi kan vara med och påverka. Och det gör vi ofta genom Sunet då, som har mycket standardiseringsmänniskor som är aktiva i många av de här standarderna. Och man ser att många av de här standarderna också, när de börjar röra sig och rör sig i en riktning, så kan vi vara med och påverka så att vi får med de här federationstankarna i det. För många standarder i det här området tar inte alltid höjd för just den federativa lösningen. Så det här gör att det är inte bara vi som äger frågan. Det är inte bara vår tidsplan som gäller. Men statusen för det här då? Det vi har satt igång nu, det är frågan om små tjänsteleverantörer och det här med inloggning för appar. För att vi, ju mer vi har tittat på den här frågan under åren, så visar det att de har väldigt starka beröringspunkter. Väldigt mycket utav den här problematiken, särskilt när vi tittar på det tekniska, är likartad. Så vi tror att det kanske kan vara så att vi kan komma fram med en lösning som kommer innebära någon form av teknisk lösning som kan hjälpa till att lösa båda de här problemen. Det har varit svårt att riktigt komma igång med den här frågan, för att tittar vi på appinloggning till exempel. Det är så lätt att säga att det ska funka att inloggna med appar så här. Fast vad vill man egentligen? Hur vill man att det ska funka? Vad tänker ni när ni tar upp er telefon eller padda så drar den igång en app? Då ska ni bara komma åt
det som finns där. Och ni ska vara inloggade på ert konto, så tänker man mest om det inte är mobilbanken, för då förväntar man sig att få upp mobilt bank-ID. Är det så det ska funka i skolan? Eller delar vi de här paddorna med andra? Hur ska det då funka? Ska det komma upp en inloggningsruta? Eller, så vad är användarbeteendet? Vi har inte riktigt fått den här inputen på det sättet vi skulle vilja ha. De riktigt konkreta användarfallen. Återigen, de här mindre tjänsteleverantörerna har varit en ganska spridd bild vad det egentligen vill att vi löser. Men det här börjar sättas, och det roliga nu är att en friskolekoncern har kommit med väldigt konkret, så här, nu behöver vi lösa den här frågan. För vi kan inte springa omkring och liksom hitta på egna standarder, och plattformen för att göra det är Skolfederation. För det finns ingen annan plattform för den frågan. Så att det kommer sättas upp ett konkret fall här med den friskolekoncernen och två tjänsteleverantörer. Den representerar en lite större och en lite mindre då. Och då kommer vi fokusera på just appinloggningen, för det är den som är aktuell här. Men så tar vi med oss den här lösningen för små tjänsteleverantörer i ett och samma paket. Och då har vi ett konkret fall att börja med. Så då kan vi verkligen pilota den, och sen då skärmar vi av oss från resten av federationen och försöker lösa de här konkreta fallen. Och sen tar vi upp den lösningen och ser hur kan vi bredda den här. Räcker det här för alla andra? Behöver vi föra in annan eller mer funktionalitet i den lösningen? Efter sommaren då kommer vi prioritera förbättringar och vidareutveckling. Det som jag nämnde om ökad säkerhet, tillgänglighet och så vidare. Och sen har vi en hel massa som fortfarande är under utvärdering och prioritering. Som mycket väl kan bli klart kanske innan den här appinloggningen blir klar. Men vi har ännu inte riktigt tidplan, utan det är frågor som diskuteras. Och särskilt den här frågan kommer ju antagligen vara aktuell när vi möts på Svensk Federationsforum och diskuterar det här med Svamid. De här frågorna kommer också vara aktuella när vi pratar på Svensk Federationsforum, för att det här innebär att bygga någon form av teknisk komponent, någon form av infrastrukturkomponent. Och det behöver man inte bygga unikt per federation. Det är också någonting som skulle kunna fungera och finnas över flera federationer, så inte var en behöver bygga sin egen lösning. Innan man har hittat en rimlig standardväg, för det ska man ju veta också, att om man börjar bygga sådana här lösningar, då börjar man, även om vi inte bygger en ny standard, så börjar vi etablera de facto standarder genom att börja använda de här tillämpningarna. Och då vill man att de här de facto standarderna man nyttjar faktiskt är på väg i rätt riktning. I den riktning som vi tror att standarderna inom federationen kommer utvecklas den närmaste 10-årscykeln. Så att det här är väldigt viktigt, att vi synkar med andra federationsoperatörer, så att vi går en och samma väg i hela världen, skulle jag vilja säga. Men så här ser det ut, det är det vi har på agendan. Och det jag vill säga, och som jag tror att jag slänger fram den här bilden så fort jag får tillfälle och liksom alla chanser jag får att slänga ut den i federation, för att Skolfederation är inte vi. Det är inte jag och Agneta som bär med oss Skolfederationsloggan här. Det är inte vi som är Skolfederation, för vi är federationsoperatören och vi jobbar på IS. Det är ni som är Skolfederation. För det är ni som ser till att vi får upp de här frågorna i den här samverkan. Det är ni som måste spela in vilka problem som måste lösas. Och vi behöver er för att bidra till att lösa problemen. För har vi inte konkreta fall att jobba med, då sitter vi och generaliserar och teoretiserar. Och vi jobbar inte i skolsektorn, det gör ni, så det är ni som är specialisterna på det. Så tjänsteleverantörer, kommuner, friskolor, det är er vi behöver för det här. En del startar projekt i egna små former, och det kan man absolut göra, och vi vill jättegärna få ta del av dem då, se om det är någonting vi kan föra in i federationen. I andra fall kanske man sitter med en idé eller ett behov och har ingen aning om hur man ska kunna gå vidare med det här. Då hör man av sig till oss och så ser vi hur vi kan bidra. Eller kanske ta över och driva frågan brett inom federationen. Försöka hitta andra med likartade problem. Och det var nog det hela jag tänkte säga. Om man har frågor eller funderingar så hittar ni oss längst ner i, ja, vid spegeln. Där vi vet ni någonstans bredvid nötutgången. Så där jagar ni upp oss. Jag ligger lite före, så att vi kan till och med plocka frågor. Någon som vill fråga nu? Palle, såklart. Det
här med lösningar för små tjänsteleverantörer, för mig blev det lite abstrakt. Jag förstod inte riktigt vad behovet var, vad det ni försöker lösa. Ja, det har vi också funderat på länge, för vi har också tyckt att frågan har varit väldigt abstrakt. Det vi har sett är att mindre tjänsteleverantörer kan bygga sin teknik på, jag menar, du behöver knappt vara tekniker idag för att kunna bygga upp en ganska bra tjänst. På mycket färdiga verktyg och färdiga plattformar. Och så köper man in lite utvecklingshjälp. Och det vi har sett är, tror vi, att bygga Samuel-förmågorna, att sätta upp den här SP:n, att få det här att fungera, som många som här frågorna tycker är ganska enkel sak. Vadå, man installerar sudo app, getinstall och någonting och så är det klart. Det tycker de är jättesvårt. Det är svårare att utveckla produkten och drifta och förvalta den än att bygga sin tjänst. Det tror vi är en av problemställningarna. Vi har ringat in lite andra som ligger runt omkring. Vi tror faktiskt att ett av de stora problemen är snarare att de där tjänsterna som ofta är ganska små inte riktigt handlas upp riktigt strukturerat av skolan. Och då liksom hamnar man utanför hela den här processen ändå. Och det kan inte riktigt skolfederation lösa, tror jag. Så att det är fortfarande lite komplex bild. Men just den här Samuel-problematiken, den tror jag att vi kan lösa med samma tekniska lösning som appinloggningen. Men det är fortfarande lite fluffig problembild och vi hoppas på att kunna börja med det här konkreta exemplet, fokusera på appinloggningen och se om vi också kan tillämpa den och se om vi har nycklat upp ett problem för några av de här små tjänsteleverantörerna. Om vi inte har det, då är fortfarande problembilden väldigt komplex och jag har inget bättre svar. Nu ska vi få mer på sändningen också. Jag bara undrar hur många på användarsidan som är igång, som, om ni har en uppfattning om det, som har någon typ av lösning. Tänker du användarorganisationer eller användarorganisationer? Som är aktivt igång. Jag vet inte om Agneta har de bästa uppdaterade siffrorna. Tack. Ingen direkt siffra, men däremot så har vi en vi listar på webbplatsen de tjänster som är klara för federationen. Och exakt hur många det är just idag vet jag inte, men det är bara att gå in och kika där. Och där ser man också de attribut som respektive tjänst behöver för att fungera. Det är ju så här, för att bara förlänga den frågan, så är, eftersom vi inte är en produkt, vi är inte en hubb, vi är ingen katalog, så ser vi inte riktigt, vi kan inte mäta det i vår tekniska plattform, hur många som faktiskt är igång. Vi kan se att någon har adderat metadata i produktion, men om det betyder att man är igång eller att man bara liksom har sparkat igång sin instans, det vet vi inte. Det enda sättet vi får reda på det är när vi kör återkommande såna här förfrågningar där det rings ut eller mejl. Alltså. Så det är en av anledningarna till att vi inte har den här riktiga kollen på hur är det faktiska användandet. Och framförallt användare, de som verkligen använder för inloggning, det ser vi ju nästan aldrig. Möjligtvis när de passerar vår anvisningstjänst, men de flesta försöker att undvika att passera den i sin tekniska lösning. Jo, jag har en fråga om appar. Som tjänsteleverantör så tänker då på digitala läromedel, bland annat ska ju vara onlinebaserat då. Men appar, det öppnar ju andra möjligheter då. Stämmer det? Och det här är något nytt då, så att säga. Ja, alltså en applikation, en app, när vi säger en app, så det skulle ju egentligen kunna vara en webbapp också, men vi brukar prata om, vi tänker på native appar, alltså klienter i mobiler och plattor och sånt där. Och anledningen till att det har varit ett problem här, det är för att Samuel-standarden som vi jobbar med, den hanterar inte de här native apparna, inloggning för det på ett bra sätt kan man säga. Det går att lösa, så att, jag menar att redan idag finns det de som löser det, men det är inte helt okomplicerat. Och det finns, eftersom det inte finns några riktlinjer, så kan alla lösa det lite på sitt sätt. Och det blir tjänsteleverantörer som får ta det stöket. Okay, och var vi på väg att försöka hitta mer generisk lösning för det då. Mm. Men det finns lösningar så att säga, men det ligger mer på tjänsteleverantören då? Ja, man kan säga att idag måste nog varje tjänsteleverantör i princip lösa det där på sin kammare på ett bra sätt. Okay. Fler frågor? Då tror jag att vi känner oss klara. Tackar för oss.
Tack så jättemycket för det. Robert, du nämnde ordet standard några gånger, men det var ett annat ord som du också nämnde många gånger. Det var ordet samverkan. Så det tänkte vi att vi skulle försöka att ha en liten stund för nu. Det blir en paus, en bensträckare. Ni har programmet på era kort, så ni kan titta där. Ute finns det kaffe, vatten och godis och frukt och det som Anna pratade om tidigare. Och längst bak i lokalen så har vi tjänsteleverantörerna. Passa på och mingla, prata om de här punkterna nu som Robert och Agneta har tagit upp. Träffa leverantörer och kollegor. Och så syns vi tillbaka här klockan 11, då det är dags för våra kollegor vid Idlingsås som ska prata. Vi kommer gå och plinga på er lite med klocka och se till att ni kommer i tid till sittningen sen så att vi kan köra webbsändningen.
Ja, då önskar jag välkomna tillbaka här fram till scenen och vi ska nu köra nästa del i våran dag. Alldeles strax ska vi bjuda upp våra kollegor i kommunen. Men först vill jag bara ta lite bakgrund till varför vi står här idag. Och det började ungefär för knappt 10 år sedan när vi resonerade i skolan att vi behövde en smart verktygstavla för våra barn som man lätt skulle kunna nå de tjänster som skolan behövde. Verktygstavla som skulle vara lätt och enkel att byta verktyg på. Och de här tankarna har vi haft som sagt i flera år. Och på initiativ här då från skolförvaltningarna och tillsammans med IT så började vi här drygt för ett år sedan då med att tänka kring att vi måste sätta ihop denna idén till någon verklighet. Så tillsammans med vår IT-enhet så har vi nu byggt vår arena för lärande. Som då är ett verktyg eller en möjlighet för eleverna att få en samlad bild utav sin digitala skolvardag. Där vi tänker att eleverna ska få ett gott stöd, slippa kanske hålla ordning på flera inloggningar. Men framförallt att binda ihop de pedagogiska lärprocesserna så att man hittar dem på ett och samma ställe. Nu tänker jag lämna över till mina kollegor, IT-enheten i Alingsås kommun. Och här har vi då vår projektledare Jonathan Lindholm. Vi har vår IT-arkitekt Christian Alfredsson. Och om en stund kommer också IT-chefen upp här och avslutar den här delen. Så varsågoda. Ett, två. Hörs jag? Ja, bra. Jag har jobbat som projektledare för Arena för lärande. Och den här timmen kommer att innehålla en liten stund med mig. En större stund med Christian som är vår IT-arkitekt. Som kommer att prata om hur vi har gjort. Och lite av effekterna av det vi har gjort också. Och så även en demo lovas också. Om nätet funkar. Och byxorna håller. Och efter det så får även Göran, våran IT-chef, en liten stund i slutet som pratar om strategier och sådant, hur vi har tänkt, varför vi har tänkt som vi har gjort och så. När det gäller frågor så tänker vi att vi finns här i lokalerna. Vi är allihopa under dagen så att vi tror att det här, vi behöver den här timman till att köra presentationen och så får ni gärna hugga oss när som under dagen. Och så kommer det även finnas våra kontaktuppgifter, kommer sista här också för alla. Så. Här tänkte jag. Vi har ju kört detta som i projektform. Så att vi har haft lite ordning och reda på lite pengar. Vi har haft en grupp som ser till att träffas regelbundet, vi för protokoll och vi har alla de här grejerna som man ska ha. Vi har en projektmodell i Alingsås som vi har tagit fram gemensamt i kommunen som vi har följt då med hur vi ska jobba i projekt i Alingsås. Vi har ju haft, man kan säga att det började med så som Susanne sa här, att det var ju ett initiativ då från skolan tillsammans med IT som sa att men vi siktar på att göra någonting ihop. Se om vi kan, vad har vi för utmaningar och vi gjorde förstudie och lite såna här grejer. Så att det fanns ju en beställardelen var ju alltså förvaltningscheferna och IT-chefen som la en beställning till detta. Då gjordes det ordentligt projektdirektiv och vi hade förslag ingår i projektgruppen, vi tänkte till lite vad vi ska göra och vilka behöver vara med. Det är viktigt att det är verksamhetsknutet projekt, det är verksamhetens behov som ska styra hela vad det är vi ska ha i arenan. Det ska inte bli en IT-produkt utan det ska bli en verksamhetsprodukt, var viktigt redan från start så att säga. Projektgruppen var ju 8 personer var vi i projektgruppen ungefär. Det har varit, vi har tagit in och kastat ut folk utifrån var vi någonstans vi står i projektet också.
vad ska vi säga, vi har haft det varit BOU, det har varit UTB, bägge delarna från UTB har varit med, det har varit både vuxenutbildning och gymnasiet för att täcka in alla elever i Alingsås kommuns pedagogiska verksamhet. Vi hade även från början en tanke om att vi skulle haft med, eller vi även tänkte oss kulturskolan, att knyta in även dem i detta för någon som är med någon form av utbildning, att vi får in även de eleverna här. Men där valde vi att vänta med dem tills vi kommit lite längre efter. Vi har jobbat med referensgrupper också och då har vi haft lite dialog ute med användare. Vi har ställt vissa frågor i enkäter och sådär. Vad tycker ni om de här funktionerna? När vi i projektgruppen har tagit fram olika liksom funktioner, vad välja spår, hur vi ska gå vidare och så vidare, så har vi ställt lite frågor ute i verksamheten och så fått lite staplar och visat, men det här tycker vi är mest intressant och så vidare. Så har vi tagit med oss det tillbaka och så har vi jobbat på det sättet. Så att vi i projektgruppen har jobbat med att samla information, fundera över vad behöver eleverna i den här årsgruppen, vad behöver eleverna här borta och så vidare. Så vi lämnat det till utvecklare som Christian ska berätta mer om sen, hur det arbetet har gått till. Men vi har liksom skapat, vi vill ha det, att på den här sidan ska det se ut så här. Och så har vi bara släppt det, så får de lösa det, så återkommer de. Och var det så här ni menar? Ja, säger vi. Så fick vi den funktionen in. Och vi har jobbat i etapper, kan man säga. Försökt hålla lite struktur på det, att vi inte tar allt på en gång, utan sakta men säkert. Och verksamhetsnära, superviktigt. Har varit hela tiden. Vi startade, som Susanne sa, slutet 2014 började vi. Då var det nästan ett tomt ritbord. Vi satt och skissade lite grann. Vi utgick lite från vårt intranät och tänkte, ja, men så här och så här och skulle det kunna se ut. Och så har enkelhet varit ett spår som också har varit med hela tiden. Vi ska inte komplicera det, vi ska göra det enkelt, smart. Det är om det. Det här är lite granna, om man säger syfte och mål. Var det inte? Jo, det är det. Titta fel på min lapp. Farligt det blev där. En väg in, det är liksom, det är det vi säger ofta. Alltså det är det arenan är. Arenan är inte ett verksamhetssystem, utan arenan är en samling för verksamhetssystem. Det var någon leverantör som var lite orolig. Vad är det ni gör för någonting? Ska ni göra verksamhetssystem? Ska ni konkurrera med oss? Nej, det ska vi inte. Vi tror att leverantörer som är bäst på att göra schemasystem ska göra schemasystem. Och vi samlar schemasystemet hos oss och ställer krav på integrationer och federationer och sådant. Som jag sa tidigare, verksamhetens behov har varit ett ledord i detta. Man kan inte göra en sån här produkt. IT kan inte göra en sån här produkt utan att koppla verksamheten väldigt, väldigt tydligt till vad det är som behövs ute i verksamheten. Och så har vi det som vi är här för idag också då. Det är ju alltså en säker, enkel säker inloggning. Och då har vi skolfederation. Och på vilket sätt vi har löst det kommer Christian prata om mer sen. Alltså där kommer ju alla de här goda bitarna som tekniker och IT-folk tycker är jättekul att titta på. Och som jag också gillar, för att där ser man liksom flödet. Vem litar på vem och hur och så vidare. Så jag säger inte så mycket mer om den nu. Mer än att det har varit en stor spelare i detta. Det är liksom, det är gottepåsen i arenan, kan man säga. Det är det vi lockar dem med. Vi har här då alltså våra framgångsfaktorer, skulle man kunna säga. Hur har vi tänkt? En mening som har kommit upp ofta i vårat projekt, liksom, när vi kanske försöker krångla till det, så är det liksom, det ska vara lätt att göra rätt och det ska vara svårt att göra fel. Vi ska inte
vi ska inte bygga en arena som, ja men aha, du klickade där, ja, men det ska du inte göra, du ska ju klicka där istället, för att klickar du där så får du inte upp det svaret, ja men varför har du den där då? Så att det ska vara svårt att göra fel och det ska vara lätt att göra rätt genom hela, så när du använder arenan. Jag sa också förut, verksamhetsnära utveckling. Vi har jobbat agilt med en så tätt ner i så långt vi kan ner hos användare. Det gör ju också att vi inte låser oss vid någonting. Vi tänker att ja, vi har täta avstämningar i de funktioner som vi har utvecklat. Och är det så att vi har tänkt fel, ja, men då har vi haft det som sätt att tänka att nej, men då ändrar vi oss då. Vi sätter inte ut massa, en lång lista på mål som vi ska nå, utan de tar vi efterhand. Då har vi tänkt fel, ja, men då ändrar vi oss. Och så. För att ju längre fram du kommer, ju mer frågor dyker upp också. Så det har varit väldigt, väldigt intressant och bra sätt att jobba faktiskt. Att inte försöka spå exakt vad det är vi ska ha i slutprodukten, utan vi jobbar fram vad det är vi ska ha i våran produkt. Gemensamt perspektiv har ju varit en grej också. Att jobba tillsammans, att det är flera förvaltningar som ska komma överens om en lösning, eller IT tillsammans med förvaltningar. Alltså vem bestämmer? Finns det maktpositioner som spelar roll här och så vidare? Men vi har försökt, alltså, det är okej att tycka olika, har vi sagt. Liksom. Det har varit diskussioner och dialoger kring olika saker, men det kan inte vi ha, det funkar inte i vår verksamhet och så vidare. Men det har varit en sån här, en mycket utav en dialog har liksom, vi har fått ge och ta, och så till slut har vi liksom landat i någonting som, ja men det är fint för alla, men det kändes kanske inte så när vi startade, utan det löser sig på sikt. Så att det har varit okej att tycka olika. Viktigt med koncernperspektiv av flera olika anledningar då, att man har ett gränssnitt som vi är överens om, som ska följa eleven oavsett var någonstans den befinner sig, om den är i fyran eller nian eller gymnasiet eller så är det något de känner igen. Sen att innehållet och det ändrar sig då, det är klart att det ska göra, för att jag vill ju inte läsa information som inte rör mig. Så att samma gränssnitt hela vägen, och det har ju också gjort att den är hållbar över tid, arenan, när vi själva bestämmer över den. Rollbaserad, som jag sa, man får ju den informationen som är till för mig i arenan. Så vi hämtar information från vårat elevregister, där vi tar all den intelligensen som finns där alla administratörer har suttit och knackat in vilken skola, vilken klass och vilka kurser de läser och så vidare. Ja, men det puttar vi rakt in i arenan som valmöjlighet att publicera både verktyg eller genvägar då till andra system och även ett nyhetsflöde eller block eller formulär eller vad det nu är du vill visa den vägen. Ja, då var det om det. Här hade vi en fråga när vi startade detta. En skolportal, vem är den till för? Till vänster har vi arena, som den ser ut nu. Till höger har vi våran kommunportal, alltså vårat intranät för anställd personal. Och så har vi, då var det lite sådär i projektet att ja, men vänta lite, nu ska pedagogerna, ska de inte ha vårat intranät? De kommer ju vara där och kunna dela information med varandra. Ja, det kan de vara, men det ska de inte. Utan när en pedagog delar information med en annan pedagog, så gör de det antingen i de verksamhetssystemen som de ska använda för det, och alternativt använda de kanaler som man har i vårat intranät. För som anställd så läser jag information som är till för mig på vårt intranät.
Men självklart kommer eleverna att finnas, eller pedagogerna att finnas här också. Men då ser de inte information som är till för mig, utan där publicerar de information som är till för deras elever som de jobbar med. Så att ur pedagogens synvinkel så blir detta ett verksamhetssystem, kan man säga. Där de har möjlighet att rikta information till rätt grupper eller målgrupper och så vidare. Kort om det. Men det var värt att nämna för att vi hade lite sådär huvudbry. Hur ska vi tänka? För vem? Så här. Om vi tänker oss federering och verktyg och sådant. Så är det här en blandning av olika verksamhetssystem och verktyg som vi köper in från tjänsteleverantörer. Och det är klart man kan ha en arena som, eller en sida där vi samlar allting. Här hittar ni de verktygen vi har. Men vi tänker att det är smart att skapa en arena, en samlingsplats som redan från början har intelligensen från våra elevregistersystem. Där vi har allt. Vem jag är, vad jag behöver och allting. Då kan vi ju helt plötsligt kategorisera att är jag en elev som går på Östlyckan och går i 5A, ja, då har de satsat lite resurser på 5A så att de har tillgång till de där tre verktygen. Och med en smart inloggning och federering då så behöver varken pedagoger eller elever tänka på användarnamn och lösenord. Och vi tänker oss även på sikt då att det är jättebra för våra elever, men det kommer också ge en stor effekt på vårdnadshavare som kanske befinner sig på tre olika ställen. De har ett barn som går på grundskolan i trean och så har de ett barn i nian och så har de ett på gymnasiet. Så kanske de själva läser på vuxenutbildningen. Och det är ju jättesmart. De har fortfarande bara en arena. Men de väljer i arenan vad det är för någonting, vilken information för vem jag vill se. Så innehållet i arenan ändras ute efter vad det är du vill se för någonting. Du kan fortfarande ha flera roller och så vidare. Så tänker vi oss att det ska bli. Vårdnadshavare har vi inte startat ännu. Vi har precis börjat titta på hur vi ska lösa vårdnadshavardelen. Men det finns med i nästa etapp att vårdnadshavare ska också kopplas in i arenan. Så att det är en väg in även för dem. Att de når alla verktyg. Unikum eller vad det än må vara för någonting. Så ser den ut. Jag ska inte prata så där jättemycket om den, utan ni ska få se den live sen när Christian visar hur den är och hur det funkar. Men man skulle kunna säga att med tanke på detta då, att den är målgruppsanpassad och vi kan putta in saker här, så tänker vi oss att vi även ska kunna konsumera information från verksamhetssystem och presentera i våran arena. Att vissa verksamhetssystem kanske har någon form av notifikationsgrejer och så som inte passar i arenan. Nej, men kör det där då. Men låt oss konsumera det datat och presentera det på arenan. Så att man kan få ett axplock från olika system med olika information som presenteras för mig. För att det skulle jag ha läst in i de systemen. Eller kanske till och med funktioner. Att registrera frånvaro till exempel. Eller liknande sjukrapportering om man är över 18 år. Kanske man skulle kunna göra på arenan direkt istället för att gå in i det verksamhetssystemet. Eller. Så tänker vi att vi vill ha det. Men där är inte tjänsteleverantörerna mogna riktigt ännu. Att vi får tillåtelse att konsumera data från deras system. Men vi tänker oss att det här blir också en kravställare. Vi ställer kraven här nu. Vi har skapat en plattform som möjliggör att vi kan ställa krav när vi upphandlar verksamhetssystem. Så vi kan ställa sådana krav. Och då får vi liksom en effekt som är jättebra. Då, när vi upphandlar en funktion, ett system eller liknande, byter vi det från ett till ett annat, från A till B. Ja, det blir inte så mycket omlärning.
vi kan ju kravställa att vi flyttar ut de här sakerna som 90% av användarna använder. Ja, men det ligger på arenan. Där är vi de funktionerna. Vi behöver inte lära om. Systembyten blir inget svårt. Så tänker vi. Här är min sista bild. Då har vi vår framtid, som jag sa, vårdnadshavare är på väg här nu då, att vi ska lösa, att vi kopplar dem till in på arenan, att de får också en rollbaserad utifrån vilka barn de har. Konsumera data, det är någonting som vi har försökt med leverantörer att få till, att vi kan hämta data och presentera på vår arena, men det finns väldigt få gränssnitt för det. Som gör det på ett enkelt sätt. Det tänker vi att vi ska lägga lite fokus på. Och så har vi, eller ska precis starta då, vi ska avsluta elevdelen. Vi har lanserat arenan, den går live nu i Alingsås kommun för alla elever. Där vi har skapat en förvaltarorganisation. Där vi också har tänkt att det är väldigt viktigt att alla, så som vi har jobbat i projektet, alla deltagare har representerat delar i verksamheten. Vi tänker att det är lika viktigt i ett förvaltararbete att vi fortsätter med att ha verksamheten knutet till detta. För att vi tänker oss att arenan är inte färdig i elevdel. Vi säger inte att nu är det här paketet och så blir det och så ska det vara 3 år framöver. Utan vi tänker oss att det är ständig utveckling. Vi ser någonting, vi har en viss peng på varje år där vi kan vidareutveckla arenans elevdel. För att följa verksamhetens behov. Vad finns det för behov i verksamheten? Och där prioriterar en förvaltargrupp som då finns, som där det då representerat folk från alla delar i skolans verksamhet. Där man får bestämma, okej, vi satsar på den här biten, eller den här, eller de två. Lite billigare. Så tänker vi. Det är om projektet kan man säga. Som vi har tänkt. Tack för mig. Nu är det Christian. Ja, tack så mycket. Så, då kommer vi in till de roliga delarna med teknik. Min del kommer innebära att vi pratar teknik väldigt avancerat i början. Vi kollar på arenans delar i mitten och så avslutar vi med liksom kika lite hur det ser ut om demo. Så här ser det ut. Alingsås kommun har gjort det här tillsammans med Pulsen som har stått för autentisering och framförallt allt det som är så noga med användare. Synkronisering av användarkonton och så vidare. Vi har Redpill Impro som har jobbat med Drupal och utformningen där. Tittar vi på produkter som används så har vi NetIQ för konton, vi har Portwise för federeringarna. Sen har vi försökt bygga resten på open source-baserade produkter. Ni kan fundera in i er värld, ni kan ta vilket CMS-system ni vill istället för Drupal. Fast vi kör Drupal för vi tycker det är vrålfräckt och där kan vi göra alla grejer. Vi har även valt något som heter Bootstrap. Wow! Det betyder att man har ett grafiskt ramverk som redan är färdigskrivet. Och så sparar vi massa tid på det. Sen har vi lagt det här på en plattform som också är open source. Är ni beredda på det mest viktiga, alla ni som kommer från IT-avdelningen nu? Det här är noga. Vi kan inte hålla på och skapa ett manuellt konto längre. Det finns inte på kartan. Vi måste ha koll på våra konton. Vi måste ha exakta uppgifter. Vi måste ha attribut på kontorna. Vi måste börja synkronisera konton. IT-enheten behöver ta ansvar för sina konton. Det är bara att gilla läget, en viktig uppgift. Och en kärnleverans för vår del. Här är mitt konto. Ni ser inte det här, men jag tillhör massa automatskapade grupper beroende på vem jag är. Och det är ju jättenoga med vilka grupper jag är med i nu. Det är inte bara att jag får filrättigheter i något system. Jag får rättigheter i Google, jag får det i Unicum där jag
är med också i alla andra system. Och som ni ser här, vi har byggt upp automatskapade gruppstrukturer för inte bara eleverna. Vi har byggt det för all administration. För varenda användare så har vi automatskapade gruppstrukturer. Som de födande systemen bestämmer vad man hör hemma. Och det är supernice. För då kan man jacka in nästa produkt och dra nytta av det. Kommunportalen var vår första produkt. Arenan använde vi samma. Ja, nu blir teknik igen. Det här är ju inte lätt att vara noga. Vi har skolsystem 2, Alvis, och vi har Procapita. Vi kan inte göra manuella konton längre. Ni som gör det, lägg ner det. Manuella konton matar man in i ett formulär och så åker in i en metakatalog och behandlas som alla andra konton som man får en livscykelhantering på dem. Jättenoga. Och så har vi personalsystemet. Och vad händer då här? Gör man lite förändringar här nere så slår det i varenda system. Vi är noga här. Susanne har kört utbildning med administratörer inom skolan. Vi har Elin och Vux som har kört det. Man har fått gå igenom det här. Det har varit lite tufft. Man märker liksom att när vi byter organisation så händer det här. Men det är jättebra för man får goda effekter ut. På det här så har vi ju de här grupperna. Och vi har alla de här produkterna. Vi har liksom e-tjänster och dokumenthantering och tjänstekatalog och allting. Och sen så kan jag skicka med en fråga för framtiden. Det är att vi funderar lite på det här med roller också. Det joxar till det lite i systemet. Jag vill ju bara ha ett inloggningsnamn. Jag vill inte ha ett till när jag är elev. Eller när jag är pappa till Emma och Kajsa. Eller om jag ska lämna in ett bygglov. Så där behöver vi tänka till lite. Det är vi inte klara. Ännu mer teknik. Vi har ju en inloggningssida. Inloggningssidan är gemensam för hela kommunen. Den ser mot alla de här tjänsterna. Man blir federerad mot arenan. Så det blir en intern federation kan man säga. Ett annat exempel är när vi via skolfederation går mot Unicum. Och sen så har vi ju Google for Education som vi löste på 45 sekunder. Med en samhällsfederering. Det enda viktiga här som man inte ska glömma det är att kontorna måste ju finnas här inunder på något sätt. Ni måste ju peta in kontorna. Här är ju lätt. Vår arena går mot en LDAP-katalog med grupper och allt sånt. Unicum hämtar upp sitt användardata från Procapita direkt. Och där har vi ju god synk för Procapita var ett födande system. Så där jämför vi facit med facit. Vilket alltid är rätt. Google. Där funkar det så att vi skickar in kontorna. Vi använder samma grupper som i arenan. Vi använder samma konton med rätt attribut och så rätt in i Google. Och det gick mycket lättare när vi hade byggt upp en arena för då var allt klart. Då sa Rasmus som står där nere, ja 10 minuter, en kvart. Ja, det var tekniken. Känns det okej nu? Tänk på det här nu. Glöm inte, håll ordning på era användarkonton. Se till att ni bara har användare ni har. De ska avsluta sin tid, de ska ändra sin tid, de ska tillhöra organisationer i tid. Och de har massa olika roller. Och sen alla attributen. Måste vara rätt attribut på rätt konton och rätt grupper. Över till arenan. Inloggningssida. Det här är vår vision att vi ska se vart vi loggar in. Det ser vi inte just nu, men det är väldigt fint. Robert här som designar alla prylar, han medför att allting blir snyggt också. Så vi vill liksom in i arenan, en inloggningssida. Och den är ju till alla våra produkter. Man loggar in federerat liksom. Sen har vi några byggstenar i arenan. Ni som jobbar med webbsidor och intranet, ni ser ju att det här är ju inte så komplicerat. Vi har egentligen fyra olika prylar. Vi har en informationsruta. Just nu så har V-klass lite bekymmer med SSO, men det är inte V-klass bekymmer utan det har ni vidarebefordrat vidare.
vilket gör. Ni förstår, saker och ting hänger ihop, så alla vi måste jobba ihop. Vi har ett nyhetsflöde. Det går i datumordning och man ser det. Här kan lärare och skoladministratörer och personal lägga in nyheter. Det var det här vi ville ha mest av allt på IT. Den här tyckte jag var en kioskvältare, förutom att vi har samma inloggning överallt. Det är att vi har de här ikonerna som Robert har illustrerat snyggt dessutom. Så det är ju viktigt. Gör vi en sån här produkt så måste det vara snyggt också. Det ska harmonisera och vi har fått tillstånd att använda ikoner från leverantörer. Och där lägger vi så mycket federering det bara går. Där plockar vi in viktigare och viktigare prylar. Vi har redan nu de stora lärplattformarna vi har federerade. Så man kommer in och Google finns även med där. Fast det är ju via Saml. Och sen så har vi något coolt också som jag tyckte var fräckt. Det är det fria blocket. Ja, men det är lite fräckt där. Det kanske blir teknikspråk. Man kan lägga vad man vill där. Så, som pedagog, du kan lägga precis vad du vill. Och du bestämmer, du viktar också. Du kan lägga det i vilken ordning du vill ha det. För din klass eller din grupp och så vidare. Och här ser man också alla grupper. Det är viktigt att hålla ordning på sina grupper nu också. Vilka man undervisar för man, all information vi publicerar går ju mot en målgrupp eller mot en grupp. Och då tänkte vi, det här blir ju lite jobbigt. Det kommer bli så här att Robert kommer till mig och säger, du, jag ser inte den där ikonen på arenan. Jag måste ha nationalencyklopedin. Då gör vi så här. Då har vi lagt in en liten funktion här. Se arenan som, nu är det inte Robert, nu är det Elin Willemsen som sitter där. Se arenan som Elin. När jag klickar på den så ser jag hur arenan ser ut som om jag vore inloggad som Elin. Det är lite skönt, för då kan man i klassrumssituationen, där har man inte tid att ringa en helpdesk och liksom rodda med elever. Utan då kan man gå in så här och så kan man säga, ja, nej, du har ikonen, eller du har inte ikonen. Utan vi får lägga till den och koppla på gruppen. Väldigt bra grej. Jag tror det var ni som hade det som förslag. Fattar inte alls i början, men den är superbra nu. Som administratören också, grymt bra. Sen klickar man ju på ikonerna. Och vad händer då? Och nu kommer vi till en kioskvältare till om ni inte har jobbat med federering. Sitter du hemma så är du inloggad. Du behöver inte gå till nationalencyklopedin och skapa ett eget konto och sitta och joxa med hemma. Eller koppla nät och så. Utan vi litar ju på varann. Så det är ju bara kaching som man är inne. Nämnde jag att allting funkar, det är liksom responsivt och det här vanliga. Fast det pratar vi mest om förr. Och här är kaching rätt in i Google, i vår egen Google-domän. Och där har vi bild på mig också. Oh, nu kommer vi till det mest oroväckande på alltihop. Nu ska vi försöka skapa en nyhet. Så nu går vi över live. Och det ska man väl helst inte göra. Men vi är där. Så här ser det redan ut. Hopp. Var? Men hallå eller? Ja. Så då. Åh, vad bra. Nu kommer det här. Ja, vi skickar ut signalen på nytt. Utdata. Bara till den digitala skärmen då, så tvingar vi den. Så. Fast då ser jag inte. Men vi kan jobba lite så här. Spana in här. Det är ju vrålsvårt. Ni ser Bootstrap, ni som har jobbat med det. Man väljer liksom kanske inte färger och så, utan saker ser ut som de ser ut. Skapa innehåll. Robert har skrivit meningar som man förstår här. Tillsammans med oss. Sånt här tar lite tid. Man måste göra sånt här noga också. Jag är lite skoladministratör så jag kan göra lite mycket saker. Nyheten är väl det man
Jag ska vrida mig lite för jag har ingen bild där. Så. Ni ser, oerhört enkelt. Ingräs. Och här, vi behöver inte hitta på knappar och sånt, för det har ju Bootstrap redan sagt att de ska vara så här. Ska vi se, har vi någon bra bild där? Där. Tjoff, tjoff, tjoff. Brödtejk. Och ni ser hur lätt det är. Det har jobbats ganska mycket med att få till det här liksom, gränssnittet så att det är så banta bort på allt. Bifoga fil struntar vi. Men här kommer det fräckaste. Har ni sett vad fräckt? Bara för IT-enheten är noga att använda datat som skoladministratörerna har matat in och varit jättenoga med. Så kan vi välja. Jag tillhör kommunen, Alingsås vuxenutbildning, och jag har de här kurserna. Jag är skoladministratör på vuxenutbildningen just nu. Och då har jag tillgång till alla kurser. Hade jag varit en pedagog på vuxenutbildningen så hade jag bara haft de kurser jag undervisar i. För vi vill ju inte göra det, vi vill ju inte göra det lätt att göra fel. Det ska bara gå att välja sånt som man själv har tillgång till. Så jag trycker på akut sjukvård 1510. Eller hela vuxenutbildningen. Och ni ser, de har mycket att göra där borta. Datum och tid ville vi ha med också. Men de fyllde vi från början för det inte skulle vara så svårt. Nyheten publicerad. Och i och med att det är sista datum så ligger den överst på arenan. Ja just det, den laddar. Jag kör allting över 4G också för jag tänkte jag tar det slöaste som finns för att visa att prylarna laddar hyfsat fort ändå. Ja, pang pang. Så kom nyheten där. Och då kikar vi på ändra. Då ser ni det dyker upp en liten symbol här. Jag kan redigera eller radera direkt. Eller jag kan gå in på nyheten. Och så har man redigera flik. Det där är inga konstigheter. Det är liksom Drupal är lite uppbyggt på det sättet. Så där är arenan. Det här var väl ganska enkelt. Så börja med att gå hem och vara noga på IT och noga i alla födande system. För när ni börjar prata med så. Vi kör den igen. Så nu får ni blunda lite. Det var de bilderna som. Jo. IT är noga. När ni pratar med leverantörerna här nere så vill ju de för att vi ska lita på varandra så måste vi vara säkra på varandra. Håll ordning där. När ni gör produkterna på framsidan så ser ni på arenan. Det är inte svårt. Det första ni behöver göra är väl kanske bara fixa en inloggning till ert eget användardata och federera mot det. Ni behöver ha några schyssta ikoner så ni kommer vidare till nästa system och så kan ni bygga vidare. Men ni kan börja med den lilla grunden. Fast vi tyckte, eller vi pratade ju jättemycket i projektgruppen, att det var viktigt att liksom få till helheten och ett minimum som man har en produkt att använda. Och ni kan tänka er framtiden när jag kommer in som förälder till Emma och Kajsa. Och på arenan så står det en bild på, ja nu är Emma gammal så hon vill inte ha en bild, men det är en sån skuggbild på henne och så är det en söt bild på Kajsa. Och så står det precis, det här är mat, läxa och så vidare. Det har den hämtat upp från Unicum och V-klass. Och konsumerat data. Och jag får som förälder en sammanfattad bild. Det här är samtalsämnet för middagen ikväll. Här var lite skoj. Så nu kommer vi till det allra mest spännande och det är framtiden med Göran Westerlund som är IT-chef i Alingsås kommun. Ja, jag ska prata om framtiden och då tänker jag så här. Framtiden är nu och framtiden är digital. Joakim inledde ju att prata om det politiska perspektivet på digitaliseringen. Och det kan man säga, vi som har varit med en tid i den här svängen, det är ett nytt läge.
Det är min analys. Tidigare har det här med IT eller så har varit väldigt specifika verksamhetsfrågor. Och det har inte funnits direkt något politiskt intresse av det här. Det här sköter ni tjänstemän så, va? Det är lite komplicerat dessutom. Va? Ni vet ju hur det här funkar. Det är ju inte så heller att ute i verksamheten att cheferna säger så här, det här är en viktig fråga för oss. Så. Utan det tenderar ju att gå ner och till slut så kommer man ner i källaren och det sitter några tekniker då. Och det kanske sitter några administratörer som jobbar med de olika skolsystemen ute i verksamheten. Men IT och sköta IT-system och kanske vara lite av en nästan till en källarverksamhet. Och då är spaningen idag det är att beware, vi är på väg upp ur källaren, va? Så. Om inte hissen funkar så tar vi trapporna. Så. Men det här är frågor som står på den politiska dagordningen, digitaliseringsfrågan. Och vi pratar om, eller vi, men samhället pratar om frågan som utifrån att digitaliseringens transformerande kraft. Det finns ju en risk för att man kan tycka att det här är fluffigt och flummigt och så. Va? Men det finns någonting där bakom. Att vi går nu från teknikfokuset till ett annat fokus. Och det är lite svårt att veta exakt hur kommer det här att bli. Så. Vi försöker ju så gott, alltså vi, åtminstone om jag nu talar för 50-plussare, vi försöker så gott hänga med, va, vid alla system och alla applikationer hur man ska använda. Va? Jag menar, titta på Ola där. Kör du Snapchat, Ola? Nej, inte jag heller. Jag har testat, men jag fattar inte hur det funkar. Så. Det kommer en massa nya tillämpningar, en massa nya applikationer som kommer att förändra synsätt. Man kommer att förändra synen på integritet. Det är en massa saker som i det digitala samhället kommer att förändra vår verksamhet. Och vad jag vill liksom förmedla till er är att i Alingsås har vi ett fokus på det. Och det finns ett ledningsfokus, det finns ett politiskt fokus. Det börjar komma ett fokus även på alltså tjänstemannanivån. Då pratar jag tjänstemannaledningsnivån. Och det är mycket utifrån att vi har antagit nu strategier. Vi antog en e-strategi i november förra året. Samtidigt, den 20 november, samtidigt som vi antog en... Oops. Vi antog en flerårsstrategi. Och de där sakerna hänger ihop. Så. För att det här med att anta en e-strategi, det brukar ju oftast vara att de här typen av dokument, de blir liksom hyllvärmare. De stoppas in någonstans. Och sen så 5 år senare så hamnar vi i situationen som handlar om att okej, ska vi ta fram ett nytt dokument. Men här har vi en direkt koppling nu mellan vi tar en strategi, e-strategi, vi tar en flerårsstrategi. Och nu vet jag inte om ni känner igen de här begreppen, men flerårsstrategi är ju ett finare ord för budget. Det handlar ju egentligen om hur mycket pengar får vi nu 2016. Så i flerårsstrategin så finns det liksom en direkt koppling där man plockar ut saker, politiken plockar ut saker från e-strategin och sätter in. Och så säger man så här att varje förvaltning, varje nämnd ska leverera x antal, inte x antal, men säger så här, ni ska leverera e-tjänster. Jag menar, jag vet inte om ni känner igen det, men här, den här känslan, Ola och jag känner igen den här känslan att e-tjänster, det är bara någon jävla särintresse som IT kör. Göran, vi har så mycket att göra, vi hinner inte med dina e-tjänster. Så. Ungefär så sa en kollega i en annan kommun då, va, att man upplever att det är IT som driver de frågorna. Men här har vi en situation nu när man varje nämnd ska leverera e-tjänster. Man ska också leverera bättre information på vår hemsida. Det är liksom 2 mål som gäller för alla. Så. Dessutom så handlar det här också om att vi kommer att ha ett nytt perspektiv. Vi är ju gärna liksom, det är en politisk organisation. Vi jobbar med nämnder och förvaltningar. Men vem har utifrån perspektivet? Lite som Christian beskriver processen här i skolan. Att man har barn som tillhör olika förvaltningar. Men gud, liksom, det är ju förvaltningsgränser här. Vi kan ju inte komma och styra hur gymnasiet kan ju inte styra hur det ska vara på utbildningsförvaltningen eller kultur och fritid och så. Och här handlar ju digitalisering om att vända det här perspektivet. Så ett utifrån perspektiv där våra stuprör på något sätt måste kopplas ihop. Men där får vi riva de här rackarns stuprören. Eller så får vi koppla hängrännor över stuprören då. Men det är ett nytt perspektiv. Och vem ska stå för det? Ska IT stå för det? Ska verksamheten stå för det? Ska vi göra det tillsammans? Så
Vi är på vägen i en process här nu. Vi kommer att lägga ner vår IT-avdelning. Den kommer inte att finnas här. Under våren så kommer ni inte att söka en IT-avdelning eller så kommer ni inte att hitta den. Så. Utan vi går från, vi heter egentligen IT-enhet då. Vi kommer att heta enheten för digital utveckling. Så det är ett nytt, kanske överdrivet kallat paradigmskifte, men det är ett skifte i fokus. Att gå från teknik till att jobba med utveckling och jobba inte bara med att gå från teknik eller att gå från vara stödfunktion. Nu är den ultima hämnden på alla de här andra kollegorna som sitter på personalavdelningen och ekonomiavdelningen som alltid har tyckt att ja, IT är ju där borta. Då, va? Men IT kommer så att digitaliseringsutveckling är en kärnverksamhet. Det finns faktiskt folk utanför IT-sfären som just säger det. Så att vi går in i en ny situation. Så det kan man säga, det är det generella, om den generella spaningen här. Nu har ju Christian bytt bild där, va? Den kommer jag kommentera lite senare då. Men, så. Vad vi nu gör nu, det är att vi har lagt en e-strategi, vi har fått en budget, vi tar fram investeringsmedel, vi sätter av 15 miljoner i år på ett digitalt tillväxtprogram och det här är en tydlig politisk förankring. Vi ligger lite efter Alingsås, vi är ju decentraliserade så, och har varit i herrans många år. Så det här med kontaktcenter, det är en stor grej hos oss. Så, det är ju ingen stor grej hos er. Det har ju ni oftast något kontaktcenter där man har det här trattperspektivet. Att vi kontaktar kommunen, vi skiter i vilken förvaltning det är. Så. Och vi ska prata om processer, och vi ska prata om medborgare och kommunfokus. Vi kommer att köra ett spännande projekt. Robert som jobbar mycket med webben här, så, med en ny hemsida. Så, efterlängtat teknikprojekt, så, men framförallt så kommer vi att ha en nytt fokus på hemsidan. Vi kommer ha en målgruppsinriktad hemsida, så, där vi kommer att välja ut målgrupper som är, det finns fyra målgrupper vi har definierat. Invånare, företagare, besökare och ny Alingsås. Och den ska vara tjänsteorienterad. Så förhoppningsvis så kommer det att innebära ett annat fokus. Så. Dessutom så är det viktiga aspekter i utvecklingen är ju e-hälsa, digitalisera samhällsbyggnad, det är också ett politiskt mål. Och där måste vi liksom hjälpa till med digitalisering för att få fart på byggandet. Det är lika problematiskt här som på andra ställen. Och skolans digitalisering. Och skolans digitalisering är ett nytt. Alltså. Jag har jobbat här relativt länge. Den frågan fanns på tapeten 1995. Så. Och den finns på dagordningen idag. Så. Och jag vet att i eftermiddag så kommer Skolverket hit och kommer att prata om vad som händer den 4 april. Den nationella strategin för digitaliseringen av skolan. Och jag är jättenyfiken på vad den innebär. Om det innebär en ny förflyttning framåt. Så. För alla tror jag som jobbar med skolfrågor här och digitaliseringsfrågor i skolan. Känner nog att ni behöver ytterligare påfyllnad nu. Så. Vi måste ta ett steg till. Vi har tagit vissa steg. Men det återstår att ta andra steg då. Så det kommer att bli jättespännande att höra. Vad är inriktningen då? Vi kan ta nästa bild här då. Öppen källkod. Det här är ju då från vår e-strategi som fullmäktige tog då. Med öppen standard för informationsutbyte och öppen källkod skapas nytta. Samtidigt som man deltar i en större gemenskap och får del av vad andra utvecklar. Det här är jätteviktigt för det handlar om att öppen källkod är ingen teknikfråga. Det är inte liksom som ungefär som det kan vara med tekniker. Vissa gillar kommandoprompten och andra gillar ett grafiskt gränssnitt. Det är inte det handlar om. Utan det handlar om att det är en verksamhetsfråga. Och det finns en dimension då när det gäller öppen källkod som handlar om att vi tar tillbaka resurserna. Vi jobbar i ett annat projekt kring ett nytt bibliotekssystem som kommer att driftsättas här i juni månad när vi nyöppnar Kulturhuset som ligger precis här utanför. Det heter COA, ett öppet källkodsprojekt. Vi kommer att vara den andra kommunen i Sverige som driftsätter det på folkbibliotekssidan. Det finns en hel del universitetsbibliotek som kör det här. Där när vi var på ett nätverksmöte så hittar man tycker jag en jättebra formulering kring vad handlar öppen källkod om.
Det handlar om att föra tillbaka resurserna, i det här fallet som jag pratar om nu, resurserna till biblioteket. Men vi kan ju generalisera det här. Det handlar om att föra tillbaka resurserna till skolan eller inom äldreomsorgen, till äldreomsorgen. Så. Det handlar om att ta kontroll. Det handlar om att kravla sig fram ur baksätet, komma fram och få styra lite på ratten och kanske få lägga in en annan växel. Så. Leverantörer har vi här i all ära. Så. Och jag tror att leverantörerna kommer att gilla den här nya situationen och är medvetna om att det är en ny situation där vi som offentlig sektor, även privat sektor, men jag kanske ska prata expressivt om kommunvärlden, att vi kommer inte bara vara konsumenter av lösningar. Jag tror själva ni har liksom insett att det handlar inte om att skaffa en ny lärplattform. Det var en kass lärplattform, vi har tröttnat på den, vi köper en ny. Nej, vi köper en till. Så. Utan det handlar om att ni plockar olika komponenter från olika leverantörer. Sen måste ni skapa en helhet och ni måste skapa den här flexibiliteten och agiliteten då i verksamheten. Då. Så det är egentligen det öppen källkod handlar om, att vi skapar möjligheter att styra och äga frågan. Sen kan man säga så här, öppen standard är en jätteviktig fråga. Det finns ju massa proprietära bitar i vår lösning och det finns ju proprietära leverantörer som säger att vi har öppen standard. Och det är jättebra, men vi tror också att det är öppen källkodsutvecklingen som har drivit på det här. Så, och därför måste öppen källkod finnas kvar om vi ska kunna garantera. Då. Sen kan man säga så här att öppen källkod innebär att man måste samverka. Alingsås kommun är med i ett västsvenskt nätverk som heter Kivos, som är kommuner i väst för öppen källkod. Vi är med i Sambruk. Sambruk exempelvis driver då ett projekt som heter IVIS, som handlar om ett skolsystem. Jag är med i den styrgruppen och jag ser ju att det här finns ju kopplingar. Det är klart vi ska försöka koppla detta mot nationella samverkansprojekt. Samtidigt så vill vi också få leveranser. Så. När jag pratar med Joakim Järvbring så säger han tre ord till mig. Göran, jag vill se leverans, leverans, leverans. Det är inte ett läge liksom, med tanke på just digitaliseringsutvecklingen, att utreda och dra saker och ting i långbänk. Utan vi måste leverera. Samtidigt så måste vi samverka. Så det här är en bra plattform för att kunna samverka. Jag kan ta nästa bild här. Då kommer vi till själva samverkansfrågan då. För det här kan vi säga så här, det här är ju ett erbjudande idag. Vi ger er ett erbjudande så, att vara med på den här resan. Vi har liksom löst biljetten då kan man säga. Så. Och ni är välkomna att stiga med på tåget. Så. För vi ser ju att det finns en fortsättning på det här. Så, kring den. Koden, dels har vi två länkar här och en länk då till en informationssida på vår hemsida. Och där hittar ni massa information och där har ni också länken till koden. Och grejen är ju så här, ni kan gå härifrån och så laddar ni koden och så drar ni igång. För här är ju, det är ju Jonathan, ni har ju lagt några timmar på projektet. Och de leverantörerna som varit involverade har ju lagt några timmar på att bygga kod. Så. Och vi ger er det här. Varsågod, säger vi. Sharing is caring. Det är ju den filosofin. För vi tror att vi kan få saker av er i en framtid. Och vi tror också att de som är intresserade att man bygger då ett förvaltningsgrupp, förvaltningsråd kring en förvaltning av en sån här lösning. Så det är liksom vad vi ska kalla då, erbjudandet då. Fundera över det. Så, tycker ni att det här verkar spännande och intressant så vill vi jobba med er. Så, om ni vill jobba med oss. Vi har också skickat in det här till Guldlänken så får vi se. Det är lite intressant att få en nominering då till Guldlänken då, som sker på offentliga rummet i vår. Och få en värdering av det här. Är vi nu, är detta något nytt eller är det egentligen skåpmat som redan finns där ute? Då börjar jag närma mina sista bilder, för det är ju bara jag som står mellan lunchen och er. Ja, där var det kontaktuppgifterna för oss tre här som har pratat. Och här kommer också kontaktuppgifterna till projektgruppen. Jag tänker mig väl på något sätt att de här presentationerna kommer att vara tillgängliga. Så då kan man snappa upp det här. Det är gott. Tack för mig. Thank you.
53. Tack så jättemycket för den presentationen från er alla tre. Vi gör så att vi tar inga frågor nu, för att nu så är det ju dags för lunch. Däremot så skulle jag vilja, nu har ni ju sett de här herrarna, men jag skulle även vilja att Elin och Mattias och Elin som är med i projektgruppen här annars reser sig upp. Susanne har ni redan sett. Så ser ni hur de ser ut. Mattias står längst ner i salen. De svarar gärna på frågor, haffar om det är någonting ni undrar över, om något ni vill diskutera, så finns de här också under dagen. Så vet ni hur de ser ut i alla fall. Så, nu är det dags för lunch, som sagt. Det är en timma och vi äter nere i matsalen på nedre plan. De kommer ta hand om er, personalen, där när ni kommer ner, så att ni behöver inte vara förvirrade. Men ni är för trappan och så in till höger, där ni drack kaffe i morse. Vi kommer fortsätta pinga med den lilla plingan när det är dags för att sätta igång efter lunch igen, och då börjar vi med en paneldebatt. Det ska bli jätteintressant att se. Vi har våra leverantörer på plats. Jag antar att ni finns här även under lunchen ifall någon har frågor och vill diskutera med er. Och vi tackar så mycket för den här. Vi ses sen.